du har jo vært sammen med Jostein Pedersen i det siste, sant? Og Ylvis, de har sett på spørrekonkurranser generelt og Melodi Grand Prix spesielt. Så følg godt med her. Nå kommer Ylvis! Ja, och vad var det vi hörde där? Ja. Vi ska väl hålla oss i Europa. Där är det väl ingen tvil om. Just precis. Det kan man nog med säkerhet säga. Ja, och då lurer jag på om jag kanske hört någon slaviska strykare bak där. Ja, men vi är väl eniga om att vi ska hålla oss sydöver. Ja! Det beror nog lite på också vart man står. Ja, det blir omtrent som franske Desiresa i Jerusalem 99. Herfra kan det bare gå rett vest. Ja, man kommer nog inte mycket längre österut i Grand Prix-sammanhang, nej. Ja, nej, det är ju akkurat det som är poängen då. Ja, sen får man inte glömma frågan. Ja, nej, beklagar, det var bara en liten digression där. Det är väl gärna också ett spörsmål om tid här. Ja, det beror nog lite på när man står. Ja, nej, nu roter vi oss helt bort här. Det är klart vi ska bakover i tid. Men jag lurer på om vi kanske ska ta och fokusera på det musikalska uttrycket. Ja, kanske det. Och vad var det då vi hörde? Ja, då lurer jag på om jag kanske hörde träffa gotter i bakgrunden. Ja, det kunde det ha varit. Men det var nog mer någon sorts stränginstrument. Ja, kan det vara lutt? Nej, det är inte den här gången. Men man börjar närma sig, ja. Ja, da ville jeg vel være ganske dum hvis jeg ikke svarte gitar. Ja, just precis. Ja, kanskje om man angriper problemstillingen åt et annet håll. Den her artisten hadde jo mycket känd syster. Vad hette hon? Ja, det var jo Christina Bandung. Det er det jo ingen tvil om. Men artisten er jeg fremdeles helt blank på. Jaha, men det kan ju också nämnas att de hade en bil. Ja, det var ju en Opel. Ja, sen kan man börja fundera lite på vilken typ det här var. De hade ju länge en Manta, men den fick de ju byta ut. Det var ju någon sorts teknisk fel. Ja, då väljer jag att svara att det var något med lydpotten på den. Ja, det var det nog inte. Det var något med kardanget på just den bilen. Ja, då är vi dessvärre helt blanke. Jaha. Men jag lurer på om jag såg snurten till Rune Larsen här istället. Ja, det kan nog vara tillfället, ja. Ja, då kan det väl inte vara omöjligt att karra till sig en Mozart-kula. Det borde gå bra. Det borde det. Ja, och då vill jag gärna göra det med att framföra Landesång nummer 4, On My Own Again. Jaha, varsågod.